Höttenbuss 1966 som vi startade här färden in till Ögryten. Väl uppe på Snöfjället, första rast. Färden fortsätter och vi kan ha det grytänken långt ring i det fjärde. Så nu har jag kommit in till Österbyta och här ska vi ner.
naturlig til neste gryta. Den ligger svart på djup her nede under bergen. Og gjett om en liten bit her nede. Videre går vi en tur innover mot Rødberg. Her inne ved Rødberg tar vi rast. Så måtte han bare åke det helt til slutt. Og blinker i kveldssolen. Og litt lenger inn kan... I dag er det den 8. august. Og det er snart tid å tenke på hjemme igjen. Vi gjør i orden vårt siste måltid her inne.
Jag sa redan i tid för upprörs.